Idag invigs KTHs nya rymdcenter och däribland ett särskilt program för studenter, Studentsatellit. Oskar Larsson, du är doktorand på KTH. Vad innebär egentligen det här programmet för studenterna? Ja, jo, det stämmer. Och jag tror att det är en fantastisk grej. Jag själv när jag läste till civilingenjör så hade jag möjlighet att vara med i Rexus. Och även ett annat projekt där vi byggde en nanosatellit. Och båda de här var väldigt motiverande för mig själv i min liksom insikt att få mig att lyfta näsan ur boken och titta, liksom se vad kan jag bli egentligen. Liksom. Det var otroligt inspirerande. Ja, liknande projekt har genomförts tidigare i år, till exempel det här Rexus-Bexus-programmet som du själv nämner. Vad kommer det här nya programmet att betyda för er studenter? Ja, som jag sa, jag tror att det är både otroligt inspirerande, men framförallt så får man ju en första riktiga insikt i hur industrin faktiskt fungerar. Och man får kontakter och man får tillbaka så otroligt mycket mer än den tid som man lägger ner på projektet. Det är mycket tid man behöver lägga ner, men man får tillbaka betydligt mer. Det här låter ju som att man skulle få släppa biblioteksböckerna ett tag och ge sig in i den riktiga tekniska världen. Ja, absolut. Min erfarenhet av det var att man börjar verkligen från scratch. Man får brainstorma fram en idé om ett projekt man vill göra. Sen så får man, man designar projektet med hjälp givetvis. Sen bygger man det, man testar det, man integrerar det på raketen eller ballongen. Man är med vid uppskjutningen, otroligt häftigt. Och sen så är man även med och hämtar experimentet, kollar om det överhuvudtaget har fungerat, analyserar datan och ser om man kan få ut någonting. Och det är otroligt inspirerande att, som du säger, liksom, från att ha suttit med väldigt mycket matte de första åren till att faktiskt bli handgripligen involverad i alla led i ett sånt här projekt. Jättekul verkligen. Varför är det så kul att jobba med rymden? Det finns så mycket av det. Och sen så är det så mycket som vi inte vet. Så att det finns så mycket som man kan upptäcka och liknande. Det är bara överväldigande på ett sätt. Vad är det för typ av satelliter? Det är något som kallas för CubeSat. CubeSat är en ny typ av satellitkoncept där liksom man har väldigt standardiserade grejer som är relativt billigt att skicka upp och relativt billigt att skicka upp. Här ser ni ett typiskt exempel på hur det kan se ut mot det här komponenter. Och vad vi har tänkt oss i alla minst, är en decimeter kubor. Men vi har en större som har 3 decimeter lång. Och hur vi ska göra